De är tillbaka, pionjärerna från det gamla vilda västern. Pony Expressen är tillbaka ikväll 20.00. En härlig tecknad film varje torsdag eftermiddag här på TV3. Han heter Max och han är helt fantastisk. Fantastiske Max, torsdag 17.00, just innan Lassie 17.30. TV3 presenterar de bästa sporthändelserna under hela lördagen. Från Amerika kommer US Open Tennis. Damerna kämpar för sin mästerskapstitel. I Kanada möter Sverige sin granne Finland i Canada Cup. Direkt sänd på TV3. Det bästa i sport, lördag på TV3.